Uppgift 22 och matte 2a och matte 2c är uppgift 21. Pelle står på en klippa in, in vid en sjö och kastar en sten ut över sjön. Efter 10 sekunder är stenens höjd är över vattenytan sju av 10 meter. Sju av 10 är lika med åtta komma fem, nio komma åtta, tio eller multiplicera med T. Och Sen så det här man 4,9 T upphöjt till 2. Och då Frågan jag är, när befinner sig stenen 10 meter över vattenytan? Utan. <laughs> ja, svenska Y. Okej, vattenytan. Ja då. Det vill säga, vi har 10 eh, meter. Precis. Och av 10 är 10 meter. Så, använder man ekvation ecco då så har vi 10 är lika med 8,5. När, då, då pratar vi om tiden som är 10 meter. Eh, sekunder. Inte meter eh, 8,5 adderar vi med 9,5 t. Minus 4,9 t upphöjt till 2. Minus 10 där. Minus 10 där. Så här har vi. Om jag, om jag kanske kan flytta allting här nu då. Alla högerled till vänsterled så har jag 4,9t upphöjt till 2. Det blir det. subtrahera det med 9,5t. Det flyter till, ska flyta ditåt allihopa. den här. Så den här har jag negativ 1,5. 8,5 subtrahera med 10 så har jag negativ 1,5. Flyttar jag till vänsterled så blir det positivt. Vad har hänt med där? Blir det blir positivt 1,5. Jag, jag hoppas att ni blir inte förvirrad nu då. Om ni blev förvirrade så pausa och analysera lite. Andas lite bara. Och för att få kunna använda eh, pekformeln så jag måste dividera allihopa den här, alla termer med 4,5. 9. Jag kunde göra naturligtvis också att dividera med negativ 4,9 men jag tycker att det är lite tråkigare. Så har vi 10, 10 upphöjt till 2. Eh, och sen, vad blir denna då? Får jag exakt denna? 9,5 dividerat med 4,9. Fick jag. Nej, eh, inte exakt, så jag ska använda den. Eh, 9,5 dividerat med 4,9. Jag kan inte göra något annat. Nej, 9,8. Aha, 9,8. Vad bra, då blir det två. Eh, då har jag gjort fel nu. Då det här är två. Eh, Rita. Var är min färg nu då? Där är min färg. Så har jag två och sen eh, adderar med, med 1,5 dividerat med 4,9. Det är inte exakt den här gången. Eh, 9,8 dividerat med 4,9. Så har jag eh, två. 10. Eh, 1,5A, oh, det, det var inte det. Okej. Okay. Mm. Då har jag, som det är nu, då, den här vill jag inte använda, en omvandla 4,9 är lika med 0. Och Då har jag T, är lika med negativ. Har vi P som är negativ 2, Q som är 1,5. med 4,9. Eh, så, p är negativ 2 som vi såg. Dividerar med 2 plus minus rutan ur. Eh, negativ 2 dividerat med 2 i kvadrat. Båda där, hela den där. Minus. Eh, 1,5 med 4,9. Då har vi t är lika med 1 blir det positivt 1. Rutan ur M. 1 minus 15. 1,5. 4,9. Och tar jag, tar jag bara... Um, och jag ska se om jag kan båda. Jag räknar nu båda. vi ska visa hur jag räknar nu. E, hmm. det kanske det går bra så. så. Än så länge. Okay. Så. så har vi en plus först. Vi tar först rutan ur så har vi 1 minus eh, den. 1,5 dividerat med 4,9 och sen i parentes också. Så får jag 1,83. Så tis sub ett skriver jag här nu. 1,83 ska vara sekunder. Sekunder. Och tid 2 om det går, ska vi titta om det går. Eh. Ska vi se en gång till. Min. Den här gången är det plus. Eh, är det minus där nu. Den här gången så en minus. Rutan ur parentes. En så där här har vi med. En komma fem dividerar med fyra komma Noll har vi 0,16 0,17 sekunder. Så det finns två tillfälle Alltså om det ser ut så här. så om det här är 0 sekund, och det här är 1 sekund. Den är 2 sekunder. Så, ser ut så här. 0,17 om det började så. Och där, 0,17 är det 10 redan. Och sen 0,1,83 någonstans här, här. Och det är också 10 meter, om det här är 10 meter. Så, så det finns två tillfälle. när efter 0,17 sekunder och efter 1,83. Den kommer tillbaka ju på grund av gravitation. Ja, det var bara A. Och nu är det B Skulle vi bestämma. Bestäm stenens högsta höjd över vattenytan. Så se till att ni omvandlar den här funktionen, den här funktionen, I... Um, vad heter den? i ekvationen, ekon Och sen tar ni, vi ska ta den som jag planerar, vi ska ta um, symmetrilinjen. Och då kan jag högsta höjder genom att titta på symmetrilinjen. Okay. Symmetrilinjen, se till att vi omvandlar den här. 0 är lika med 8,5 adderar med 9,8 t 4,9 t upphöjt till 2. Om vi dividerar allt med igen med 4,9 negativ den här gången så att ni ser att det gör ingenting så har vi och gör om att det kommer eh, kvadrat först så har vi t upphöjt till 2 och sen negativt 2 t och sen negativt 8,5 dividerat med 4,9. Då så, så vår p den här gången är negativt 2 fortfarande. Okej. Okay. Mm. Så t, symmetrilinjen, är negativt Negativ 2 dividerat med 2. Då blir det 1. En sekund. Efter en sekund så har man nått den högsta punkten. Och Då H av 1 är lika med 8,5 och sen adderar vi med 9,8 multiplicerat med 1. Och Sen subtraherar vi med 4,9, 1 upphöjt till 2. Så H1 är lika med eh, 8,5. är det med 9,5. Sen subtraherar vi 4,9 så får vi 13,1. 13,1 eh, meter. Den högsta punkten är 13.